Liten flickas egna fantasier. Man satt icke utan en viss spänning i väntan på vad som skulle komma. Och så uppenbarade sig en liten barfota dansös som gav prov på en känsla och plastik som skvallrade om en blivande prima ballerina och som visade sig besitta en överraskande fond av smittande humor. Denna lyckliga gudagåva skall förvisso bliva den. Ja, dansa. Ja, visst lyckligt så tokigt. Dansa. Ge instruktion till dansarna. Arabesk. Ja, dansa. Dansa. Arabesk. Dansa. Dansa. Ballett. Dansa. Ja, det tror jag. Jag blev aldrig så särskilt skicklig tekniskt som det stod i tidningen där som ballerina. För jag började för sent att träna yrkesmässigt. Men som koreograf tror jag nog att det var mer intressant, för den är inte beroende av sitt eget utseende. Utan man kan arbeta med andra dansare som ser helt annorlunda ut och som också rör sig bättre. Nu ska vi spela så här, varsågod, försök. Så är det för en koreograf. Det är ett jättejobb.
ha en tidning över huvudet. I denna del presenterar vi resultat av ett forsknings- och upptäckningsarbete som bedrivits fram under det senaste året. Vad är egentligen dans? Man skulle kunna säga att det helt enkelt är rörelser som sätts samman på olika sätt för att uttrycka olika känslor och eller helt för rent estetiskt nöje. För att förklara detta fenomen närmare har vi helt enkelt beskrivit en danskombination in i minsta detalj. Vår dansös Lisa Drake kommer nu att utföra denna mycket svåra men trevliga uppgift. Baserat på Lisa Drake, denna ohyra deg i olika kombinationer. Slutet av denna trevliga danskombination. Och för att avrunda denna del ikväll visar vi nu denna danskombination från början till slut igen. Vi lägger till två dansare, byter belysningen och musiken och njuter av det nyskapade stycket. Varsågoda. Thank you.
Tacke vi tar i Kampanja! Han har röst och hela... Happy birthday.